han dö? Ja, ska lima. Får jag vikt eller min vikt eller min? Alpton i kontakt med stackade 0435 väl en bekämpningsflykopp. Du fick honom. Repetera, kom. Fint kontakt med 0435. Nej, fel, de överkämpade. Flykopp. Var det bara typ 2-3 stycken eller? Det var bara några stycken. Mer, så. Någon som är skadad? Nej. Mitt ljus, du är okej? Okay? Ja då. Blå är oskadad. Det är bra. Vi går på led. Led på mig. Vi går 130 grader. Precis norr om halva jag körde den i kartan någon gång förut. Sluta. Yes. Det uppfattas. Ge oss en minut. Klart slut. Tjena Kalle. Tjena. Det är inga fler röda eller? Är ni bara två ni eller? Snart käka. Skulle snott hans GRG så nu. Hur kan man höra någon sån här kontakt? Sierra Lima, Sierra. Upp på linjen. Puts uppe till höger. Från Bro-Sierra. Bro-Sierra strid nedkämpat en. Från golfkontakter 80 grader, klart. Golf rapporterar en kontakt 80 grader. Alla. Lina från på Sierra. Och har allt passerat en medkämpatent patrull på tre skötter uppe i bergen och börjar röra sig söderut nu. Har du mer signalement på dem någonstans? Man vet, de kan ju inte vara uppe i bergen för då hade vi sett dem enkelt. Som de som var nere i skogen. Ja, de är precis bakom trädet framför. Ni kommer upp till höger. Vart befinner du dig? Från Bro Sierra, Zeta markering 0443. Vilken vinkel? Halvpasserat. Ja, det är 80 grader. Halvpasserat. Precis upp till kanterna. Skål för huset säkrat, klarsut. Ligger uppe i backen där, 80 grader, men jag tror de är döda allihopa. Från golf, kontakt ja, 80 grader, utskjut, klarslut. Så jag vet inte om det var något fler. De ropar in att det är bekämpat. 0435. Det som ligger på 80 grader, men vi kan ju hålla ett öga ditåt ändå. Det är inget som skadar, eller hindrar oss. Golf, vi tar eldställningar höger om den stora stenen som ligger söderut. Så att vi vet om vi har någon skit som ligger och kan spränga oss. Markering 0443, det är 08. Från Hotel Alfa, vi är redo att utgå. Klart slut. Ropa på dig. Från Golf Alfa, Golf Alfa, framryckningsberedda klart. FAM Alfa, förstärk. Allt passerar från Eko, framtidsbjuda. Klart slut. Det var ju det som var misstänkt i det som Bravo precis rapporterade in. Dan vill jag förstöra dem, det är en idé. Alfa löser även det efter ni är säkrat fry. Sen så samlas samtliga vid Åsa Alfa och rapporterar. Aj, det är helt ont. Yes, alla från framåt sedan. Ni har framåt på vila 1. Det där är inte vi som går ut för övrigt. Det är bra att ta samtal RPG-eld. Vi har framåt. Vi rör oss 125 grader ner till vår första waypoint. Linje. Vi har bra sida. Vi passerar om det finns. Vi kommer passera er nu, hotad. Ja. Bra sida. Tänk på att vi har även hammer i luften om ni skulle behöva understöd. Härlig beskjutning på nedhållstycka. Mitius, visste du sjukvården? Yes. Då har vi att byta plats, du och jag. Det låter bra. Yes, vi tar combat base. Alfa Sierra. Från Echo Alfa 2 är Alfa Sierra Alfa Far säkrad för inflygning, frågas kom. Svar jag kom. Det uppfattas lätt kom. Se till att komma från sydväst bara. Så borde det vara lugnt. Klart.
Det vi hör bakom oss, det är fortfarande bra av oss som är under beskjutning från höjderna. Från golf, golf befinner sig i höjd med GA1-markering. Nej, det låter som att det är gott om RPG-skyttar uppe i bergen. Bravo. Oj då, bravo Tony. Jag är glad att jag står här just nu. Med hur mycket? Kom. Tänk om vi håller sektorer vänster höger. Flertalet infanterikontakter, så kom. Klart. Vi riktar om till 30 grader. Det är inne på stärken som kommer inflygandes mot hälsota Oliver. Klart upp. Riktar om 130. Skott. Hör dig det. Någon som ser varifrån? Framför oss, kontakt! 100 meter. Infanteri framför oss, 100 meter. Två stycken. Två bekämpade. En tredje och två stycken till. Fyra bekämpare. Från Hotel Alpha. Vi har bekämpat fyra kontakter. Vi fortsätter strida. Klart slut. Skott från staden mot Apache. Från senare. Då har Alpha börjat bekämpa. Vi rör oss framåt. Från Hotel Alpha. Vi har sett att det är pjäsen inne på objektet. Klart slut. Det är fel där uppe. Jag är rakt fram här på 130 grader, 150 meter ut kanske eller? Kontakt 130 grader, 150 meter ut, säger sjö. Ja, jag vet inte, det var han jag sköt i alla fall, jag vet inte om det är fler där. Vi utgår från det. Mm. Vi tar oss fram till stenen. Ser ut Nobel. Jag ser ingenting här. Så jävla mycket buskar bara. Träd. Växelvis framryckning kanske. Ja, blå understödjer, röd rör på sig. Det vill säga Jarl Lundin. Yeah. Lycka till. Tack, röd springer. Ta oss fram till stenarna. Kontakt. 90 grader. Ladda. Kontakt 60 grader, huset 100 meter. Har vi kontakter uppe i staden här? Från golf, hus 1 är säkrat klart. Klart slut. Han gick norrut ner från trappa. Från Hotel Alpha, vi har sett kontakter vid hus 5. Var försiktiga, klart slut. Ser Lima, ser Lima. Lima, fuck up. Från Rosera, striderna lugnar ner sig. Jag har tagit totalt 3 förluster manskap, en vagn. Börjar säkra stå nu. Slå kom. Klart slut. Blå, kom upp. Några på sig. Man passerar, han får patrullerna att sitta på lättare motstånd. Det är kämpat bedömt 6 kontakter. Passerar Åla. Runt omkring. Wow! Det finns något i huset. Hus 5, andra våningen, så är det något. Bra att se, bra att se. Ja, eller patcha upp mig själv här. Kom. Misstänkt med ett fordon på väg in från norr mot er. Han kommer inom 30 sekunder. Kom. Jag blev skjuten men jag blödde inte, nej. Nice. Jag tog ju bössan. Från Hammer fick jag jag har ont bara, men det kan jag leva. Tyjuligt fordon. Blå håller. Dyskan kryss ut på taket. Röd, vi rör på oss, vi springer. Hammer till Lima, flytta och kämpa dessa fordon. Hur kom? Kom ihåg att vi har, är det fem? Flytta och kämpa, det är 2 fordon. Röd rör sig upp till Atalipjäsen. Infanteri rör sig in mot er markering. HB finner hus 5 nu. 0454 strax norr om HB2. Lycka. Kontakt bekämpade vid Atalipjäsen.
Röd gör halt, blå kom upp. Jag kikar söderut, jag ska inte få någon regel. Gör det. Anlänt. Det är bra. Vi tar upp positionen här. Jag har sett några rörelser på 20 grader, så håll ögonen dit i slänten, cirka 200 meter ut. Jag skannar området. Blå, ni kan hålla inåt mot byggnaderna. Röd, vi håller lite annorlunda. Vi håller utåt. Har Hammer bekämpat två sin tactical som är på väg in mot staden. Hammer till Lima, återvänd. Understöd Alfas tagande av Fry. Du kom. Kanske. Från Hotell Alfa, vi befinner oss i närheten av position Hotell Alfa 2 markeringen. Vi håller vid artilleripjäserna. Inga förluster, gott om ammunition, klart slut. Vad säger bra sedan? Kom. Uppskattad fiende patrull, trullmarkering 0454, 10 man. Det var Friendly som såg där vid 20 grader. Hotade grupp håller på att samlas nu för att slå mot honom. Utmärkt, du kom. Klar slut. Alfa från Alfa Sierra, då har läget lugnat ner sig lite. Jag briefar snabbt om våra nya sekundärer. Echo Alfa, kommer på till markering EA3. Desarmera de idéer som eventuellt finns på platsen, där, på de braken som ni åkte förbi. Samtidigt kommer Golf Alfa som hotar på rörelsen ner mot GA3. Och ifall verktyg finns, desarmera idéer, annars spränga dem platt. Alla Alfa svarar i ordning. Kom. Hade ni några kontakter på vägen? Echo Alfa, klart slut. Golf Alfa, klart slut. Hotell Alfa, klart slut. Ja, vi hade kontakt med dem där då. Tjena Lima. Ja, gött. Tjena Lima, flagga. Alfa Sierra, då är Fry säkrad. Vi har inte tagit någon som helst. Alfa Sierra har tagit över artilleripjäserna. Ja. Uppfattat. Rapporterat mig när ni har samlat vid Åsa. Hitta en bra position och stöd er från. Ställ oss lite längre söd. Från Echo Alfa, vi har då sökt genom samtliga hus, håller på att uppdatera sprängladdningar och drar oss därefter. Hur är mitt order? Stuka. Utmärkt klarat. Jag ser Alfa från Sierra, då får resterande grupper bara vänta på att Echo Alfa är klar med sprängning, så då går vi oss gemensamt ner till Papp Alfa. Utgår sedan till era sekundära uppgifter, sen sammanställer ihop vi ska efter dem avklarade på Åsa Alfa. Det är taget, jag är halvvägs mellan punkt 1 och 2. Spontant, vi är lite nära artilleripjäserna fortfarande. Ja, vi kommer röra oss härifrån innan. Jag ska bara ropa in på radion, sen sticker vi. Ta en titt på dem som inte sticker. Ja, okej, vi tar och rör oss lite längre härifrån. All right, hotell led på mig, vi springer. Alfa på vägen. Från Echo Alfa, är det okej att spränga så fort hotell Alfa är utanför sjus riskområde, sluta. Från Sierra, det är lugnt att spränga när vi inte har någon vänlig trupp i närheten, klart. Nu sticker vi härifrån, snås. Jajamän, jag tar på led.
från hotell Alfa. Vi beger oss mot bilarna. Klart slut. På sedan då kommer det snart kontrollerad sprängning utföras av Alfa i pjäser, klart. Från Golf, Golf återvänder till bilarna till senare till GO3 markering. Klart. Samtliga Alfa från Echo. Echo gör sprängning på plats 7, artilleripjäser, klart slut. De spränger. Bra sera, bra sera. Taget. Kom. Från Hammer, från mitt öga ser ditt objekt. Jag ser endast två skittar. Oh! Alfa C, Alfa C. Hotel Lima, Hotel Lima. Alfa C, Alfa Lima är nere. Artilleripjäser förstörda. Slut. Victor Lima har blivit nedskjuten. Underbart, sen jag bara till kontrollet. Alla har förstått fram att säga och har Hammer gått ner. Hammer har gått ner. Samtliga Alfa från Alfa C. Vi har fått fram och framåt. Lycka till. Vi gör det här snyggt och smidigt som gjorde Fry. Ta det lugnt och försiktigt så tar vi ut det här med noll förlust också. Alfa Sierra, Echo tar eld från byn norrut. Klart slut. Echo tar eld norrifrån från byn. Kärlima, kärlima. Alfa Sierra, då har han påbörjat ett anfall mot Lila. Jag börjar ta sporadisk smålagsfärg från byn idag. Lycka. Klart slut. Bredda höger om Golf. Linje 350 grader. Linje 350 grader. Låta höger sida. Vi har båtobjekt på 20 grader. Vi rör oss upp dit när alla är på plats. Och så. Vi springer upp till stenen där och sen går vi efter det. Kom. Taget. Framför sedan. Motera stämmarken 0510. Det är alltså någon sorts statiskt vapen som står uppe på en kulle. Okej. Nu har uppfattat. Klart slut. Ska vi ha någon översikt ner mot stan sen eller? Ja, vi får vår understödsfunktion. Ska vi utnyttja det? Galpappasvara. Hoppas jag. Så fort hotell Alfa är på sin plats så är Echo Alfa framförsredda i den ryggen. Vi går. Ja, du uppfattar att vi kommer springa en linje. Röd tar vänster sida stenen. Blå tar höger. Vi kontakter gör vi halt och bekämpar dem såklart. Ja, fast vapen har vält. Har vält. Jo, tur. Kolla om ni kan rätta det, rätta upp det och använda det. Civil på 320. 319. Vad är vi som stått där? Metius, är du kvar? Från Golf, Golf framrycket till hus 1. Nej, jag tog skott. Jag tog skott. Dra dig lite tillbaka. Från Hotel Alfa, vi har stridskontakten norrut. Vi är styrd, klart slut. Ja, jag såg ju kontakter 340 grader närmaste husen här, typ den där affären eller fan där. Det är compoundet närmast hit oss. En kille som var ute och sprang. Vilka gradtal sa du? 340. Stora compounder, ja, han springer över vägen nu. Han springer bredvid dig. Ja, har en jävla buske i vägen här. Ja, han är in bakom huset. Det är fler folk där inne. Har du distans där till vägen? Distans är 315 grader. Skjut på honom, ja. Det är två stycken skytta. Tre stycken skytta inne på kompan. Vad är det för distans dit? 300 meter. Har jag tillgång att köra HE? Alfa Sierra, Alfa Sierra. Alfa fråga. Från Hotel Alfa har vi tillstånd och skjuta HE mot kompan. Slutkom. Ja, han är bakom. Vi fick ett ja.
Ja, de är mellan murarna där nu. Hopp! Skott kommer! Kropp bakåt! Där flög det folk, du. Det hade fan jag gjort. Jag är träffad. Magasin! Det är civil som kryper. Vatten i mål. Jag är skadad, jag kryper tillbaka och lappar ihop mig. Sen tvåvåningsbyggnad precis här nedanför oss. 340 grader, där har jag... Jag håller ställning här, jag kan lappa det. Pers. Jag är medveten om det. Det finns kontakter nedanför oss, misstänker jag. Prometheus, kan du ge mig lite kärlek? Ja, strax. Ekolf, Ekolf. Ekolf, jag svarar. Från Golf, jag tog precis eld sydväst från berget. Kan ni ha lite uppsikt dit? Flygkom. Har du folk in där? Jag uppfattar att vi ska göra klarset. Ja, folk på 350. Han är på 350 grader där vi hade folk tidigare. Inne bland husen eller innanför muren var han. En kille. Ja, så var han. Det var han som tittade fram och sköt. Nu är han bak. Han tog nog ett par skott där snart. Jag tror han har rört sig ur kampen. Ja, där var det. Ja, det är fullt möjligt att jag tog ett par. Snart behöver du skott. Ja tack. Ja tack, du får gärna lägga in i min ryggsäck. Jag ligger bakom Vasa. Jag tar helt som fan. Rör dig bakåt hitåt då. Vårda dig, Nobel. Tackar. Jag har skott igen. Jag har skott ifrån. Nobel har blivit döda. Fuck. Där uppe. Vi har en kille som springer på 10-15 grader uppe i, mitt uppe i backen där, långt upp. Det kan vara en civil i och för sig. Jag tror att det är en civil. Bromsera, bromsera. Du går bra mot framryckning. Nej. Upp till waypoint 4, så du kom. Ja, väl är nere här. HG, kom. Han dör då, eller? Han död. Han blev skjuten av. Tyvärr så avslöjar grejen nere till vänster att han dog direkt. Alfa, se, se. Alfa, bakom. Echo Alfa har tagit ett skadeutfall från andra sidan gratan, område 6-7, Golf Alfa 2, Stulkan. Det är taget. Det är någonting, det är kan ni fortsätta på Vasa? Ja, vi kommer att fortsätta, Stulkan. Det är taget, klarut. Vad bra. Tror du sitter en kille där i de där butikerna bakom korsningen där? Ja. Ja, jag fick stryk. Det är fruktansvärt. Ja, det är en kontakt där på 340. Kontakt in i huset också på 340 grader. Han är utanför på höger sidan. Det är bra. Han lever fortfarande vad jag vet. Jag är träffad. Sjöträffad. Ja. Jag svimmar då. Jag försöker backa eller något. Bara fall tillbaka. Så kan, Ja, jag faller tillbaka bakom krönet och så fixar jag mig själv. Tror inte det är så farligt. Ja, jag skjuter i huvudet. Ja, men jag kan fixa det. Ja, fixar du det? Jag har en jätteskjuten.
Kommer jag till dig strax. Jag lägger en dressing och går lite fortare kanske. Så, nu är jag klar. Ja, bra. Ja, men helvete. Det är lika bra att skjuta dig ju. Sparar vi på bandage. Ta en morfin och... Nej. Kontakt på vägen. Han är ute på vägen. Ja. Ja, framför det där vi har sett på kontakten som springer på huvudvägen mellan området 12 och 600. Det är jävla brålskjuta. Hoppas du inte har ont, för jag har ingen. Nej, men det har jag. Har du Epi? Jag har inga medikamenten. Så jag limmar, så jag limmar. Jo, fan, jag, limmar, jag blir lurad. Jag har Epi. Jag har morfin också. Platsprovet 4 har uppsikt mot Lina. Okay. Halvbra läge. Så helt värdelös på sig. Okay. Som du ser så är gruppen nu framme vid respektive waypoint. Break. Kan han dö? Eftersom de är framme kan ni vrida runt och fortsätta mot objektiv Toidberg. Hur långt är ni till det där huset? Butiken. Kom. Ja, precis. Hur långt är det? 370 grader. Meter heter det. Ställer den här på 400 så skjuter lite lågt. Alva, bra, kom. Provocera. Vill att jag stannar kvar och kollar läget? Nej. Eller ska jag fortsätta mot Toidberg? Ja, det är ett under om du kan se igenom den mängden bandage. Herregud. Ja, sådär, nu jävlar ska han dö. Taget, jag är mitt i en rörelse så vi är utgång mot Sögberg om en minut eller två. Sist jag såg det något så var det i huset på 338 grader. Det är två trenvåningshuset där. Golf Alfa svarar. Från Eko Alfa, Eko Alfa, håller vi hus 59 linje med oss vid hus 67. Sen fortsätter vi framryckningen norrut. Slut, kom. Har du uppfattat, Golf Alfa håller på att söka genom hus 8 just nu, sen ska vi röra oss vidare till 7-6. Klart slut. Så där, nu är du klar. Du har i och för sig fått en hel del, ja du har tappat blod, jag ger dig salin. Suveränt. Nu så. Som nu. Golf rör sig framåt ytterligare. Du ser åt dem att det finns folk på andra sidan vägen, eller? De är medvetna om att Echo har rapporterat in en kontakt för några minuter sedan och jag tror Golf gjorde det också. Men de utgår från att alla hus är fientliga där nere, så det är lugnt. Är det ballt när ni kom in i ett fordon nu? Ja. Checky back, ja, då vinner vi, men... Samtliga Alfa från Echo. Echo rör sig nu fram över vägen mot hus 19. Stukom. Echo rör sig fram över vägen så får ni Golf också i närheten av vägövergång. Bra pluton är sydost härifrån. Det är hela plutonen där. Så... eller rätt sagt ost, så vi är ganska vältäckta här. Suveränt. Från Echo Alpha. Echo Alpha tog eld både från väst och öst längs med gatan. Man ser att de tar eld både väst och öst från gatan. Skott från andra. Där har vi. Jag följer mina traces där. Ska de skjuta mig från? 341. Halvvägs uppe på kullen.
Grabbar, 20 grader. Man där, oh, jävlar av folk. Bekämpad. Jag vill dra dit en HE. Du har rätt att göra det. Golf till samtliga hus 6, 7, 8, 9, 2 är säkra. Inga fientliga trupper där. Ja, då är vi två. Okej, jag backar, gör vad jag kan. Blåsa trepon. Shit, han gick ner. Alfa-sera. Alfa, Frakom. Det blir lite ensamt. Hotell Alfa, vi har sett en skyttegrupp norr om vägen från vår position. Vi markerar ute på C-tabben. Slut, kom. Jag tar ett klart. En och sju på det, Överli. Kolla, kolla, kolla. Ja, jag har fjärra från Bråsjärra. Framför fjärra. Jag tar hand om sju. Det är sju som håller till markerar ut. Sedan kan ni börja röra ut mot byggnaderna 1920. Nästan täcker mig lite. Sätta markering 0551, fråga ska. Svar ja, du kom. Har du fattat, klart slut. 20 grader. In pain. Shit, han är död. Okej, Vasa lever igen. Alfa ser. Ja, jag hör. Alfa ska bakom. Från Golf. Golf har jättesvårt att hitta eldställningar mot Z-markering. Det är någonting där, ja. Kan ha dött. 0551, kom. Kom. Vill du att vi försöker omgruppera och försöka hitta eldställningen där, eller vill du att vi ska kvarstanna? Kom. Nej, det är bara att köra på och omgruppera vart ni vill. Jag slår mot 0551, kom. Är du fattat, slut, kom. Klar ut. Alfa sera. Alfa på kom. Från Hotell Alfa, vi har slagit ut 7 stycken infanterister. Det finns kanske en kvar, 8:e, som lever där uppe. För övrigt så har jag tagit 2 förluster, men vi har god ammunitionsstatus. Slut, kom. Eko Alfa. Eko, hur status på byggnaderna 1920-18 på Vaskan? Vi är nere på hus 15 och försöker igenom, så kom. Ett tag, Eko Alfa. Gå på Alfa. Gå Alfa, svara. Kom. Rapportera, kolla den där gruppen lite snabbt och se om det är någon som överlever. Sen kan vi börja ta er till byggnad 1920. Så kom. Har du fattat att vi har min patrull som håller på att kolla dit just nu? Nå, bli tillbaka. Tjena! Var har vi fienden? Vi har haft 25 grader härifrån, 300 meter ut vid den stenen där. Snar satte ett HE-skott i stenen, kan man säga, så han fick väl en 7-8 pass någonting. Det kan finnas strökontakter ute i den terrängen där. För övrigt så är det ganska lugnt. Ja, okej. Okay. Vasa? Jo. Ser du markering H2? Nordväst. Uppe på berget. Nordväst eller nordöst? Nordöst. Perfekt. Har du svinont eller? Nej, det har jag faktiskt inte. Har du satt det någonstans? Gör inte det? Här uppe. Detta är H1, va? Jo, här är H1. Här är H2. Ser du vart jag pekar? Ja, där uppe. Men det är ju jättelångt framme. Bra, bra.
Jag menar bara att när vi är klara med stan, då får ni börja fakturera upp den där. Så är det så att ni inte vill ta kontakter från flanken ja, upp på höjderna, rapportera in den snarast du vill. På kompaninätet. Jag får rapportera ett par skott skadade från västra vägen. Flertal fientliga skyttar. Slut. Det är taget i alla fall, vi vänder upp under stället. Golfs jobb. Som sagt, när vi har tagit stan så behöver vi patrullera upp dit för att säkra upp terrängen omkring. Så att vi tar någon av de här bara dalarna som promenerar upp så säkrar du upp bara för att titta omkring. Echo kommer att ta de här byggnaderna på vid vägen. Golf kommer att ta den här dalen borta vid IKEA 4. Så när de ropar grönt ljus där nere så rör vi oss uppåt, eller? Jajamän. Ensam skjut 40 grader bland tre ensamma små granar. Nerkämpad. Det är bra. Vi har en skjut på 325 grader bakom ett hus. Jag ser bara huvudet härifrån. Nabel, kan du komma hit? 325 grader. Ser du 325 grader härifrån avstånd? Fan blir det? 470 meter. Precis där någonstans, ja. Ja, okej. Han där. Mm. Han är svårt att sätta. Bra att se det, bra att se det. Jag kan hålla koll på honom. Ja. Ser Lima. Det är Lima tillbaka. Ekvalfa. Bra att se det här gått på stopp. Höjd med EB05 och HB5 linjen där. Militär compound snart säkrat. Golfa. Mycket fientliga kontakter. Golfa, vad sa du? Civila. Från Ekvalfa. Blå befinner sig i hus 15. Vi har fri bakom hus 19. Alltså nära. Klart slut. Lite stöd från dem. Du kom. Här nu uppfattar vi försöker lösa det. De har gjort något nytt där, de flesta kontakterna är blandat med civila. Kan alltså inte pinpointa något. Sluck upp. Ett taget, då kommer de fokusera på höjderna runt omkring staden. Så ni kan fokusera på uppgiften i Zoidberg. Sluck upp. Tackar för det, Klarsut. Echo Alpha. Echo, svara kom. Från Hotell Alfa, markering 0557, är det en ensam infanterist som försöker ha ihjäl det? Bedöm tid innan lila säkrat. Jag uppfattar, klart slut. Säg knappt 10 minuter, vi är redan på byggnad 15. Kom. Taget, har vi möjlighet att få upp ett närskydd upp med orange väg i nordväst riktning så vi har någon typ av trupp som täcker den om vi skulle få förstärkningar? Kom. Absolut. Tänker du från staden i nordväst riktning eller ännu längre upp? Kom. EA4 höjd med den skulle det funka utmärkt. Alternativt flytta över hotell till höjd upp mot höjd 23-21, det vill säga den höjderna bakom staden. Kom. Med den är att hända väst om staden inte är effektiva, men vi slänger upp infanteri ditåt. Kom! Ja, snart upp på Älvstad, vi är kvar på en markör H1. Kom! Kom! Jag upprepar du det sista där. Vi är upp till H1 nu. Uppfattat, klart slut. Viktor. Kom. Vad ska vi ställa oss någonstans sen? Sitter du och kyller i sådana här frågan på innan det? Ja, det är klart. Yes, så att... jag tänker att antingen så slänger vi er... Det jag tänker är att ni sätter er på den här vid de stenarna, borta på 337 grader, ser du dem? Att ni sätter er där. Och så därifrån kan ni täcka golfs och Echos patruller. Och sen så när de kommer tillbaka så får ni ta er upp på den H2. Och då
Så vi zigzaggar oss framåt då. Det blir väldigt mycket terräng vi ska täcka där samtidigt. Ja, fast det, alltså, den terrängen ni får täcka när ni är där borta, det är bara någon restlig väg. Ja. Alltså slut. Så att det borde ändå vara lugnt. Alltså så Echo ska kolla igenom ett par små hus. Golf ska kolla igenom en dal. Sen så när de kommer tillbaks, så ifall ni vill så kan ju ni ta på tvåan och så byter vi upp den till att det är någon annan som kan göra det. Jag vet inte om det är roligare att gå på patrull upp dit eller om det är att täcka Gulberg. Det är nog lika roligt. Vi måste ju rotera uppgiften lite. Jävla solen var i vägen. Ska vi ut med bilarna i terrängen då? Alltså jag funderar fan på att lossa på mina MVGs. Bromsera. Jag slängde om allt sånt där, typ. Slängde ja, bilen. Om 3 minuter vill jag ha er... Golf Alfa 5 lycka till, Alfa Waypoint 6 markering. Bromsera, vi är... Mycket bra. Jag vill ha er i den när Alfa-Bromsera kommer till runda höjden när vi är 6, så att ni kan undersöka. Vi vilar i form också. Åh jävlar. Ja, perfekt. Ja, jag blev lite nervös när de där skjuter. Ja, men Echo, eller vad säger jag, Quebec bör se oss på C-tappen. Eller så får de skäll efteråt. Ja, det är Quebec som funkar. Ja, det funkar det. Echo Alfa i strid, kontakt med fienden på Echo Alfa Golf Alfa. Echo i strid. Vi rör oss uppåt. Ja. Nedför ruta Echo Alfa, klar slut. Irene! Håll till lappa, kom. Vi kan ta den i krönet, så kom. Och jag är här, klar slut. Från Fjöla Lima till Vattliga Alfa Bravo. Tyckte jag ser Traces där nere vid granen på... Inget luftutstöd på tillfället, så kom. Alfa 146 grader. Behöver en distans. Alfa Sierra Echo Alfa 530 meter. Echo Alfa Golf Alfa 1 klarar att fortsätta. Ladda GG. Alfa Sierra på bara göra framåt på Golf Echo Alfa. Alfa Sierra till Lima. Det är klartecken på fortsätta säkra. Kontakt 140 grader. 410 meter ut. Alfa gör framåt på. Distans till fordonen. Var är fordonet? 132 grader. I vägen. Där, bra. Är 400 meter exakt. Taget, skott kommer. Rakt bakåt. Bra att se, bra att se. Från Hotel Alfa har vi bekämpat Technicals i byn. Klart slut. Nabel, har du kvar folk där borta i tvåvåningshuset? Har han som springer 140 grader på fältet. Han är obeväpnad. Nabel. Bra att se. Jag rör mig framåt till Nabel. Kom. Fin kontaktmarker, 0709, kom. 30 grader rakt nedanför, 300 meter. Ja, det är taget. Man i utslagen. Vill du att jag destruerar den? Ja, ingen aning. Vasa vill att jag ska destruera AA'n? Det vill jag. Taget. Klart. 340 meter, 340 meter. Klart, plockat. Avse. Från Rosiera, markering 12, husen där, bra att få kämpa den TKSB som fanns där. Träff mitt i. Taget, klart ut. Från Hotel Alfa, vi bekämpar en tung APS i byn, klart slut. TKSB bland 12, husen klart ut. Ja, det ser bekämpad ut. Har vi något mer jag kan sätta skott i? Det ser ganska lugnt ut just nu. Står ett fordon där på
105 typ. Ja, men det är civilt. Och utslag däck. Ja, skjuter på däcket där. Ekolf, ekolf. Utan ska rulla iväg. Ekolf. Två våningshus då, ser du någon mer aktivitet? 50 meter bakom, längst 12 och nej, tänker du? Nej, runt om. Jättemycket, vi bryter in nu. Åsa, jag skulle vilja springa nordöst och kolla längs med vägen. Det vill jag att du gör också. Ta med dig blå grupp. Ja, jag hänger på. Vi är väl bara två tror jag. Så. Ja, det är bara vi. Det blir mysigt. Ja. Lundin, jag kommer hämta lite ammunition hos dig. Nu vart jag ju sådär jävulskt tung igen. Har en kontakt via APS-en typ? Kontakt via APS-en? Ja, han är civil. Han springer. Okej. Okay. Sätter han sig i den då är han körd? Ja, då är han springer definitivt norr. Kört. Norrut. Längs med vägen då? Ja, där är han. Ja. Ja. Det är civil. Än så länge. Ja, så länge han är... Sätter han sig i A, då är han körd och... Då skjuter jag, så enkelt är det. Jag vill inte att den där ska skjuta ner våra helikoptrar alls. När civila fortsätter att springa på vägen. Eller bredvid vägen. Hur bra sikt han är norrut från den här positionen på vägen? Just härifrån är ganska dålig. Men vi kan röra oss ännu mer norrut om du vill det. Slutkom. Nej, det är lugnt. Men ett gett öga vore nice. Men det är allt som behövs. Klart. Alfa var lite orolig för att vi inte tittar norrut. Vi har fyra kombatanter norr om vår position längs med vägen. Jag räknar ut hur långt ifrån de är. Röd kommer upp till det. Alfa-sera, alfa-sera. Alfa-sera. Vi har fientligt infanteri på ingående norrut. Vi rör oss ut för att hitta skytteställningen för att bekämpa dem. Slutkom. Underbart, klart. Bra, tjena. Alla med rakt fram här. Vi har inkommande infanteri från norr. Mina gubbar är på väg att röra sig för att kämpa. Kom! Det är taget. Jag har satt min Romeo Quebec-vagn också. Den avancerar höjd. Hur långt ut är den? Se till om du vill att den stannar av eller åker fram. Rakt ner här. Det är klart ut. Vid stenarna. Ja, precis som är bakom träden. Där nu, stenarna. Alfa C, Alfa C. Alfa fråga. Från Echo Alfa. Husgrupp 12 är säkrad och vi kommer nu röra oss framåt husgrupp 1. Ja. Vi behöver golf därefter att röra sig fram till golf. Jag får en distans. 600 meter. Är det uppfattat? Fråga, kom. Svara, kom. Jag angriper. Utgår Echo Alfa. Klar skjut. Lägger jag suppressive fire också. Echo Alfa, Echo Alfa. Echo svara, kom. Golf Alfa kommer finnas 50 meter bakom er, så vi kommer rycka ut nu. Prioriterat mål, markering 0711, strax söder om byggnad 4. Fientligt misstänkt NTR. Kuka. Eko Alfa, Eko Alfa. Eko Svaka. Framfacerad, prioriterat mål 0711 bredvid byggnad 4. Bedömt A-pjärs. Prioriterat mål, kuka. Det uppfattar, prioriterat mål, klart. Han död, han död höger. Så jävla lätt. Alfa ser, Alfa ser. Alfa svaga. Ja, jag tror också det. Alfa. Markering 0714 är infanteri för 8 personer. Vi bekämpar. Slutkom. Ja, det är klart. Jag har bara 4 i bara. Ja, jag tror. Evilist, nära 350 grader. Och du där. Jag ser han du. På höger. Uppe på krönet där. Fan blir det? Ja, 50 grader. 600 meter dit då. Ja, du måste nog vara där omkring. Har jag tillstånd att skjuta?
Är det high explosive eller? Ja. Mm, har du avståndet? 600 redo. 500 nu ungefär. 530 meter. Taget, har jag tillstånd att skjuta? Ja. Gott kommer. Klart bakåt. Träffna. Så ja. Oj oj oj. Kontakt på 35 grader, kommer mot oss. Jag tror alla dog. Alla dog. Alla dog. Vi fick alla. Kontakt 40 grader. Kontakt 40 grader. 40 grader taget. 300 meter, 400. Ja, det är precis, de är precis i trädkanten där nere. Avstånd 480. Fientligt infanteri, öppna. Du hoppa fram till sträckan. Klar, hoppa gott. Att vi flyttar fram. Inte många som dog med. Du fick en eller två. Klart på, nej. Avbryt. Justera vänster. Spring vänster. Okej, det är klart bakåt. Fint där. Alfa ser upp sig. Alfa på dem. Störns pjäs säkrad. Vi har haft hela sprängladdning på den. Kom. Underbart, kom. Slut. Det där är ut. Någon som har HE-skott på sig? Kjellima. Kontakt är 40 grader, samma ställe som förra gången. Vi slänger ut vänster bara. Uppfattat. Spräng av på er bedömning. Kom. Jag får säga att det bara till att det är så mycket med kolla kunden på den här. Jag springer utan att det är bara. Det är taget. Jag kommer att skicka om förbi dig. Han åker upp mot atommarkeringsluckan. Golf Alfa. 600 meter. Golf Alfa, svara. Kom. Från Eko Alfa, det är klart. 660. Har du uppfattat, klart skjut. Jag kan ta ett skott även fast det är hit. Men de kommer sprängas hela gruppen. Håll på det så länge. Får du dem, Nabel? Ja, vi kontaktar 45 grader på krönet där. Är det friendlies eller jag tror att det är kontakter. Har du frågan? Vi har bekämpat cirka med någonstans mellan 20 och 30 infanteri här. Det verkar komma in fler dock. Slut, kom. Den som just sprang förbi mig. Snyggt jobbat, Hotel. Det är till ifall ni behöver försäkring. Det finns att hämta här inne i stan. Förut. Det är inte mig du ska säga förlåt till. Utan det är ditt ben nästa gång. Vi är ingen sjukvård nu. Golf Alfa. Nej. Golf Alfa, Sara, kom. Nu går undan, linje 3. Har du fattat hur du har klart ut? Det här kände jag. Alfa, Sara, Sara. Alfa, Sara. När du bedömer det säkert, upprätta en plats för kompaniledningsplats i staden. Nu kom. Stanna din jävel. Nej. Vad vi kommer flytta fram ambulanserna dit. Sitta en säkerpunkt när du bedömer att staden är säkrad. Som vi kan nyttja som kompaniledning. Golf Alfa. I en stor klunga. Från Eko Alfa, ni kan ta över linje 4 nu. Nej, den är ganska utspridd där. Ja, de är ganska utspridda. Här är oss. Klar slut. Ja, de centreras vid trädet där på... Nu ska vi se. 31 grader. De där kommer flanka oss. Ja. Ja, för de pushar upp till vänster nu bakom krönet där. Röd omgång, vi breddar vänster, cirka 100 meter över krönet. Hotel Alfa, kom. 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 Kjellima, fuck up. Eko på genom säkra de sista byggnaderna. Ja. Efter det kommer staden... Alltså, tjena. Just nu, jag är nere i Dalen. Vart är ni?
säker. Jag har markerat ut kom. Jag kan markera på kartan, var vi någonstans? Tack, klart ut. Alfa fråga. Från Echo Alfa, Echo Alfa, nu säkrar samtliga hus till hus 11. Har du syn på 100 meter Alfa? Och ser ner i backen. Tar upp eldställningar norrut. Slutkom. Underbart. Echo Alfa är den gruppen som är längst norrut längs med vägen. Vi 200-300 meter väst, direkt väst om dem. Framför sidan. Ni kan trycka fram så långt ni bedömer vinner. Stopp att börja hålla sträng. Nordväst. Ja, det är lika bra det. Vi börjar klättra västerut. 250 meter. Eko, svar, kom. Ni har flyttat västerut av fjärsen. Vad gäller vi då snarut? Det uppfattar kanske. Vi kan springa i siktet. Professor, vi kommer snart genomföra kontrollerad explosion av A-fjärs. Samtliga Alfa Echo ut för kontrollerad sprängning 7-12 om 10 sekunder. Klart slut. Lugnt till vänster. Halvtorget. Nej. Jag ser ingenting. Alfa, Alfa, Alfa. Har ni syn på till samtliga från Golf, Golf kan röra sig nordväst om Lur. Klart slut. Nej, de är fortfarande bakom kullen troligtvis. Alla från Berra, tror det bara två kvar då. 0722, Hammer på det, men har koll på dem i alla fall. Vi har kontakter rakt norrut, säger Alfa. Hammer mot kontakterna 0722, kom. Taget, kom. Du tänker dig i den där byn där framme eller? Nej, jag tänker mig i dalen här nere. Ja, ni ser något därifrån. Ja, jag ser någonting i rörelse i byn där borta. Ja, ja det stämmer. 630 meter ut. Ja, jag ser. Springer vänster, jag springer höger. En som springer vänster, en som springer höger. Du har en till vid stenen, en till vid stenen. Ja, Hammer är de som tänker bekämpa infanteriet. Golf passerar framför oss. Jag föreslår att Loa fortsätter norrut mot en annan höjd. Markering. Ni kan komma upp i linjen också. Några skyttar bakom stenen. Har vi något avstånd yes. Till stenarna? Stenarna var 630 du? Meter. Jag befinner mig på toppen västerut från Quebecs position. Okej, ser du här 640 meter på kartan? Vi med och täcker. Det är taget. Wallenborg. Absolut, jag tror jag hittat det. Golf, ni har kontakter 350 grader, cirka 640 meter ut vid byggnaden där borta. Vart tror du någonstans? 350 grader, 640 meter ut vid husen där borta, där det exploderar. Ja, det har vi fattat. Berget. Golf, jag har kontakter bakom den stora stenen där borta, bak vid husen där. Jag har kontakter. KSB, öppna eld om ni har sikt. Alfa, Alfa, 350 meter. Jag vill att Alfa förflyttar till byggnaderna, koordinat. Kom. Valle, glöm inte dem borta vid trädet där, där också. 112-094, Charlie, kom. Rippa dem. 2094, Charlie, kom. Rensa detta byggnader, kom. Ändra sig tillbaka. Bra ställa, bra ställa. Vi kapa, kapa. Jag går och kollar med Geist för att se om han kan lägga igen. Vill att dra på sten. Ta er till Echo Alfa 3 på 112-094, en bra bit norrut. Säkra dessa byggnader. Tugga. Geist. Det är uppfattat klart. Det är uppfattat att vi gör för övrigt kontakter. Hotel Alfa. Hotel. Kom. I samt golf understödjer Echo. Fast han är fin till E3. Kör, Alima, kör. Jag har limmat bakom. Uppfattat, slut.
från Norrsjära. Golf Alfa bara, vet att du hade senaste. Så kom. Den större ansamling fina. Repetera senaste. Utifrån bergen. Vet du hade senaste, så kom. Uppfattat, klart ut. Vad sa du? Ja, vi bekräftar att de ska röra sig till ja, lokalt. Där vi tittar åt eller? Från vår position. Stämmer det, kom. Men det är skjut som fan. Svar ja, kom. Klart ut. Vi har fått i uppgift att täcka tillsammans med Golf för ner mot byggnaden där på 640 meter. Vem behöver den uppgiften till er? Alfa är även i uppgift att säkra vägen 1,5 km norrut. Gul väg, norra vägen 1,5 km norrut. Nya till den. Hur kom? Hela vägen, kom. Håll i vägen norrut. Det där sten och mellan. Har jag tillstånd och dra i vägen till GG-skott? Hur kom? Svar nej. Alla som har passerat, ny uppgift efter att ekoordentliga rödkärbyggnader har vi uppgift att säkra den gula vägen norrut. Alltså där mellan 116012 eller vägen upp till staden där i norra hörnet av kartan. Det kommer bli nästa uppgift, så att Golfalfa samt Hotelalfa förbered så att när Ekoalfa rensat husen eller oss allihopa norrut så att det inte är för långt bort. Klart. Yes. Echo kommer in från höger här nu. Den ligger en ja, nej, friendly ute i terrängen där. Basa, har du skannat byggnaderna typ 40 grader? Ja, långt. Mm. Jag har kollat men jag har inte hittat något. Jag limmas bakom. Jag vill se bra plutonerna nu på omfattar fienden från norr också. Så de det är ändå dit vi är på väg sen ändå. Vi ska väl först säkra detta som Echo håller på med och sen drar vi dit misstänker jag. Okej. Okay. Beroende på hur vi mår. Ja, oh, nej. Kalibreringen funkar inte så att jag får stå ut. Du får pula lite, byta mus eller något. Ja, jag trodde du skulle börja skämta där. Skulle jag börja skämta? Nej, Vasa. Jaha. Var ju ganska bra uppbyggnad. Ja. Nej, det var rätt bra träff, särskilt den senaste. Det var en sån rör, ja det var friendly. Jävlar, vad tänkte du? Där ensam? Är det Nils eller? Ja, 352. Ja, det kan vara Nils. Hotel Alfa samt Golf Alfa från Alfa Sierra. Som sagt, när EA har satt sina EA och 3-ljus kan ni börja röra er mot era respektive 3-markeringar och börja täcka gul väg. Det kan vara att Nils är förspån. Jag limmar tillbaka. Bra bra att se era bra att kontrollera höjden. Vi kan hålla en mot höjden. Hur kom? Fattat, nej, han har en friendly direkt i rygg nu så att... Ja, det var ju... Nu ja, men förr så var han ju långt ensam. Han bad och säkert om tillåtelse för det så att... Det är ingenting vi kan lägga oss i ändå. Nej. Nu bygger han ju vallgrader. Eller... Det här avståndet är helt värdelöst, 620 meter, det funkar inte. Ja, det går ganska bra för mig. Ja, för dig ja. Men det är ju lätt för dig, du har ju så har vi ju sjö med mig. Ja. Oh. Vi är båda fixar det. Pew pew pew, säger hos mig. Nästan likadant på sjö. Och så är alla döda. Du glömmer bort något. Kommer till Alfa, vi rör oss ut mot nästa markering. Klart slut. Åh, men. Det är mycket man vill. Nu har du redan verkat bort innan på typ 600. Nej. Jag har två skott kvar, vet du. Hit, ja. Jaha, hotell, vi springer norrut. Led på mig.